De vätskefyllda behållare som ger dig en vågrät avläsning kallas libeller. Olika libeller kan tyckas likna varann vid en flyktig blick, men libellernas design och montering varierar mellan olika märken, vilket medför olika exakthet och precision. För att underlätta avläsning har extra fina libeller ett förstoringsglas så att bubblan ser större ut och ringar hela vägen runt så att avläsningar kan göras från alla vinklar. Hur libellen monteras i profilen avgör hur känslig den är för temperatur och stötar. På de bästa vattenpassen monteras libellerna med en spännkil, ultraljudssvetsning eller klamrar för maximal precision och stabilitet. Vätskan i Hultafors libeller är en färgad oljeblandning med låg viskositet. Detta ger bubblan optimal rörelsefrihet och gör den lätt att läsa av. En självlysande reflektor bakom libellen är till hjälp i låg belysning. Oljan i Hultafors libeller är mycket motståndskraftig mot både ultraviolett ljus och temperaturförändringar och ger en jämn bubbelrörelse från minus 20 till 60 grader Celsius. Om det skulle få stötar förhindrar motståndskraften mot kyla även bubblor. Statisk elektricitet kan få vissa vattenpass att ge felaktiga resultat. Därför har Hultafors vattenpass antistatiska libeller.